Välkomna till Virkesstudion. Jag heter som vanligt Per Hedberg och med mig har jag Carl-Johan Moberg. Och Virkesstudion görs precis som vanligt i samarbete med tidningen Skogen och Ludvig & Company. Vart i världen har vi dig, Carl-Johan? Jag befinner mig på vårt nyöppnade kontor i Göteborg, Västra Hamngatan 7C, precis i domkyrkan. Kom förbi där på en kopp kaffe och prata skog. Nu, det känns som att vi har massor att prata om och jag tänkte visa några bilder bara. Jag börjar med att visa bilden på virkesprisindikatorn som vi släpper varje månad. Är det så att du vill få den direkt i din e-postbrevlåda, då kan du skriva in till oss på virkesstudion@virkesbohusen.se. Den visar i augusti på en lite sidledes egentligen förändring av virkespriserna efter coronakrisen. Men vi ser ju att situationen ser väldigt olika ut för massavedsförbrukarna och för sågtimmerförbrukarna. Så jag tänkte att du och jag skulle börja med att prata om massavedsförbrukarna. Och en viktig faktor för dem, det är ju valutaexponeringen och dollarn. Och när jag nu visar en bild på dollarn, hur den har förändrats, så har ju dollarn sjunkit väldigt kraftigt på senaste. Och det gör ju att de som köper in i lokal valuta i svenska kronor men säljer i dollar, de tjänar mycket mindre nu än vad de gjorde för 6 månader sedan, bara på grund av valutan. Så jag menar att dollarn har försvagats väldigt mycket och det tynger ju de som förbrukar massaved, alltså massaproducenter, tryckpappersproducenter och så vidare. Där vi redan såg höga lagernivåer och en sjunkande efterfrågan på massaved. Hur ska man läsa den här marknaden och hur ska man agera som skogsägare när massavedsmarknaden viker så tydligt som den gör just nu? Jo, men det gör det ju. Många, dels virkesköpare som vittnar om det står ut utav massaved, de har problem alltså med det fysiska lagret, men även då markägarna då som vittnar om det här också. Här gäller det att välja vilken åtgärd man ska göra, men gå på de bestånden som har mer högre timmerandel. Och när du gör din affär, se till att du får anbud även då på kanske kubbsortiment, klentimmersortiment, så vi minskar andelen massaved i välterna. Sen är det också frågan här med gallring just nu. Ja, men gallring är ju bra att hålla igång skogen och det blir en tillväxt av de här bitarna där. Men frågan är om det just nu du ska binda priset på massaveden. Den bör du ställa dig. Och jag tycker det är intressant, och vi kommer prata lite mer med Håkan Ekström här längre fram också, vad som händer med industrin som förbrukar massaved. Och jag visar nu en bild på lönsamheten. Nu ger jag exempel om Holmen Paper. Där ser man ju tydligt och hur snabbt efterfrågan på skriv- och tryckpapper har sjunkit undan. Så att det ligger väl i farans riktning att vi ser ännu fler stängningar av den typen av kapacitet. Om vi flyttar fokus över till sågtimmermarknaden så ser den helt annorlunda ut. Hjälp oss att bena ut det här, Carl-Johan. Nej, men det är ju som vi har pratat om innan, den hålls ju igång och då är det ju framförallt då det här hemmafixandet då runt om i världen som har gjort att hålla igång bra produktion på det hela. Utbudet är självklart stort. På vissa håll så är det ju marknaden överhopad med granbarkborre timmen, om man uttrycker sig så. Men jag tycker ändå att man ser nu att nu har sommaren passerat. Vi är inne på gått över mer än halva september och det är bra fart på timret. Och jag tycker vi läser mycket om att exporten till USA, den har mer än fördubblats, eller ungefär fördubblats det senaste halvåret bara. Och det är en enorm byggboom i USA och att vi skeppas mycket sågat virke nu till USA. Så för att bringa lite klarhet till det så har vi kopplat upp oss med Håkan Ekström från Wood Resource International för att se vad han säger om den här marknaden också då. Vi tittar på det här. Jag hälsar Håkan välkommen till Virkesstudion. Hej Håkan och välkommen. Hej Per, tack ska du ha. Kan inte du presentera dig själv för de som inte vet vem du är? Ja, Håkan Ekström. Jag kommer från Härnösand där jag växte upp och ute i skogarna där tvingades ut av mina föräldrar att plocka svamp och lingon och sånt. Och det var det som gjorde att jag blev intresserad av så småningom bli jägmästare. Sen kom jag hit till USA. Tanken var att jag skulle vara här ett år. Men det blev lite längre. Nu är det 30 år. Men det är fortfarande spännande att vara här. Det händer mycket både här och världen runt. Och det är framförallt det jag jobbar med. Att se vad som händer runt om i världen inom skogsbranschen. Både råvarufrågor och skogsindustrins efterfrågan på massaved, flis, sågtimmer. Jättebra. Och det är därför vi har kopplat upp oss med dig idag, Håkan, också för att höra mer om den amerikanska trävarumarknaden.
Vad är det som händer där egentligen? Vi hör om byggboom, vi hör om kanadenska sågverk som bromsar. Vi har en valuta som går åt andra hållet. Kan du hjälpa oss att tyda vad som händer där borta på andra sidan Atlanten? Jo visst, det är en väldigt spännande tid där på alla möjliga sätt. Både politiskt, miljömässigt. Vi ser skogar som brinner ner nu och det skapar ju debatt om vad skogarna ska användas till och varför de brinner. Men om man tittar på trävarumarknaden specifikt, det som har hänt, och det var få som egentligen förutsåg det, att efterfrågan på trävaror inhemskt här i USA har gått upp ganska kraftigt från mars fram till nu. Och det som har hänt då, det är att när folk inte har jobbat, de har varit hemma och byggt staket och altaner och småhus och sånt där. Så att de här gör-det-själv-företagen här, de har ju gjort enormt bra affärer. Och då är det bara frågan om, vad ska det här sågade trävarorna komma från? Och initiellt så har det ju varit de traditionella, det har varit Kanada och inhemsk produktion. Men det har inte räckt. Kanada har dragit ner både på grund av brist på råvara och de drog ner på produktion väldigt mycket för att de kunde inte ha anställda under coronatiden när det var som värst, från april fram till juli. Så det var då de började titta mycket mer på vad kan vi importera från, vilka andra länder kan vi importera från? Och Europa har ju då varit ett intressant område. Och de två länder som har levererat mest, det har varit Sverige och Tyskland. Då kan man fråga sig, kommer det här att fortsätta? Och långsiktigt så ska jag säga att svaret på det är ja. För att även när coronaepidemin kommer gå till sin enda någon gång, så kommer Kanada fortfarande inte att kunna leverera det som den amerikanska marknaden frågar efter. Så det är väl den stora trenden om vi tittar framåt 5-10 år, att generellt att USA behöver ses om efter andra leverantörer än att bara förlita sig på Kanada. Om vi tillbaka 3-4 år så var ungefär 97-98% av allt som importerades till USA kom från Kanada. 97%. Nu är det nere i 86%. Det är en dramatisk förändring som jag tror vi kommer fortsätta att se framöver. Att det kommer vara, Nya Zeeland kommer kanske försöka exportera mer hit, Latinamerika, Ryssland kommer kanske försöka, de är väldigt små nu. Men framförallt är det Europa, Sverige, Finland, Tyskland, Österrike. Jo, kan inte du hjälpa oss att förklara, hur kommer det sig att ett land som Kanada kan ha ont om skoglig råvara? Det är ett jätteland med massor med skog. Ja, den största förändringen, det har ju varit i västra Kanada, i British Columbia, att de kan inte leverera sågade trävaror till USA som de har gjort historiskt. Och det har att göra med insektsskadorna i British Columbia som har gjort att mer än 700 miljoner kubikmeter har dött under de sista 15 åren. Och det gör att sågverken har helt enkelt inte råvara, varken nu eller kommande 30 år. Provinsregeringen där har lagt upp planer hur mycket som kan avverkas, eftersom det mesta skogarna ägs av provinsen själv, så det är inte mycket privata skogar där. Deras planer är att avverkningsnivåerna som är idag kommer inte kunna gå upp mycket de närmaste 30 åren. Så det här är en ny industri som kommer vara, det är en ny, mycket mindre industri. Nu kan vi har ju märkt det i Sverige också, eftersom Canfor har ju köpt Vida i Sverige. Det är också ett tecken på den här råvarubristen. Tror du att vi kommer se fler kanadensiska sågverksföretag göra entré i Europa i jakt på råvara? Ja, det är väl inte bara för att det är jakt på råvara. Främsta skälet varför de börjar titta utanför sin egen provins, speciellt British Columbia då, det är att de ser att det finns inte en framtid att expandera där. Och då
då har de då sett som kring, okej, okay, var kan vi expandera för att producera mer sågade trävaror? Vad finns råvaran där vi kan köpa eller bygga sågverk? Och då hittar du nog sydstaterna. Och det är ju naturligtvis det logiska stället att gå till. Men nu har de ju expanderat så mycket där så att många av de kanadenska företagen har mer än 50% av deras produktion ligger i sydstaterna. Så det börjar bli svårare att expandera där nu, både kostnadsmässigt och att det börjar bli, om man ser på framtiden, så finns det inte lika mycket extra råvara. Så nästa naturliga steg bör det vara tittat på Europa. Och Canfor var ju de första som tittade på Sverige då. Det är väl inga andra stora plan som jag vet om i alla fall, men jag vet att det är andra kanadiska företag som tittar på Europa för en framtid. Men inte att expandera på samma sätt som man har gjort i sydstaterna, för den expansionen har varit enorm. För det finns inte samma överskott på råvara i något europeiskt land som det gör i sydstaterna. Nej. Tror du att det här är en helt ny nivå som vi nu ser på importen av trävaror från Europa till USA? Kommer den stabilisera sig på en högre nivå än tidigare tack vare insektsangreppen i Kanada då? Det är det logiska och det sannolika, men sen kommer det ju variera beroende på vad fraktkostnaderna kommer vara att skeppa över, och det går tillbaka till oljepriser. Det kommer att bero på valutakurser och det kommer att bero på vad är priset på den inhemska marknaden i USA. Så det kommer ju fluktuera. Men rent generellt över en längre tid så tror jag att det här är mer en normal nivå än det vi såg för 5-10 år sedan. När det var relativt små volymer som kom från Europa till USA. Törs vi spekulera någonting kring valet i USA också? Vad det kan få för effekter på trävarumarknaden? Ja visst, hörs vi det. Det kan få ganska stor påverkan. Törs vi inte säga vem som kommer att vinna, för det är fortfarande rätt oklart. Det lutar åt Biden just nu, men ingenting är säkert i det här landet. Men han har ju lagt upp en plan som är väldigt mycket mer positiv för förnyelsebara energikällor och produkter. Så vinner han, tror jag att man kommer lägga ner mycket mer pengar både på forskning, produktutveckling och satsningar på sånt som har med till exempel skogsprodukter att göra. Så det tror jag kan vara en positiv nyhet för de som producerar pappersprodukter, bioprodukter av alla möjliga slag, nya produkter och trävaror. Så att man kommer att försöka bygga mer i trä till exempel. Så det tror jag skulle vara mer positivt för skogsindustrin och användning av skogar än om Trump fortsätter. Intressant. Du, en sista fråga bara innan vi rundar av det här, Håkan. Vi har sett en dramatisk nedgång av skriv- och tryckpapper nu efterfrågan här i spåren av coronakrisen. Om man tittar historiskt tillbaka i USA, hur har massavedsbalanserna förändrats? Har vi liksom kunnat balansera ut det med nya produkter när skriv- och tryckpapper har gått ner i sin efterfrågan? Ja, det som har hänt, det är ju att antingen har de som har producerat tidningspapper, skriv- och tryckpapper, har de lagt ner för de har inte kunnat konkurrera och de har inte haft marknader. Eller så försöker de investera för att producera andra pappersprodukter. Mm. För att efterfrågan på kartong har ju gått upp väldigt mycket. Hygienprodukter har ju också ökat, inte lika dramatiskt. Så ser man på total användning av fiber, flis och massaved i USA, så har inte det ändrats speciellt mycket de sista 5-10 åren. Det bara går till en annan typ av slutprodukt. Vi ser ju med spänning fram emot kvartal 3-rapporterna här som kommer snart i Sverige. Och jag tror att om vi ser fortsatta nedgångar i lönsamheten kring tryckpapper generellt sett, så får vi nog se fler stängningar och fler bruk här också. Vad tror du om det?
Jo, nej, men jag tror det är ju definitivt den trend Sverige, USA och världen runt att tryck- och skrivpapper har ju inte riktigt någon framtid. Så ska man vara med så måste man investera i andra produkter. Jag tror det finns ingen genväg där det finns, man kan inte gå och hoppas på att man ska få sälja mer tidningspapper eller skriva tryckpapper i framtiden. Det kommer inte försvinna helt, så ska man vara kvar, då måste man vara bland de bästa och billigaste att göra tidningspapper eller skriva tryckpapper. Men det kommer finnas plats för mycket färre producenter än vad det gör idag. Ja, jag håller helt med Håkan. Stort tack Håkan för att vi fick koppla upp med dig och ta din tid. Tack snälla. Tack för att du hörde av dig. Jag tycker det här som Håkan pratar om är väldigt intressant. Jag tar med mig några olika saker från det här. Att från ett skogsperspektiv eller prisbildningen på virkesmarknaden så är Biden bättre än Trump. Det verkar som att nedgången i skriv- och tryckpapper kan balanseras av kartong- och hygienprodukter. Och sen så har vi också det här med den strukturella förändringen kring skadedjursangreppen. Vad säger vi om den här mountain pine beetle som härjar borta i British Columbia? Ja, men när jag pluggade på SLU, då var jag över en termin och läste i Kanada. Och var just då i British Columbia där. Och då såg man ju tendenserna, det här är ju ganska många år sedan. Men då såg man att det började liksom. Och nu när man tar och bildgooglar mountain pine beetle i British Columbia så ser man hur förödande konsekvenser det här är. Det är alltså stora mängder arealer då som har blivit drabbade av det här. Och klart det påverkar ju. För den här skogen var ju klar för att avverka på många håll liksom, och nu finns den inte längre. Och jag tycker det är intressant det som Håkan spekulerar lite kring, att råvaran försvinner ur Kanada, ett av världens skogsrikaste länder. Då tvingas då de kanadenska sågverksföretagen leta sig utomlands för att kunna fortsätta expandera sin produktion. Och här är det inte omöjligt att vi ser fler intåg eller expansioner även i Sverige eller den nordiska marknaden heller. Så det blir intressant att följa, jag tycker det var superintressant. Som skogsägare, se till att du konkurrensätter virket. För det finns någon som fortfarande betalar bra för klentimmer, sortiment och massa ved. På sågtimmermarknaden ser det helt annorlunda ut. Med bra priser, bra efterfrågan både i Sverige och utanför Sverige. Så att vara klok och nå ut till alla köpare. Ska vi ta och runda av med det för idag, Carl-Johan? Ja, men det tycker jag. Jag vill bara skicka med alla skogsägare ut och leta granbark på det. Så vi inte hamnar i någon situation där vi inte har tillräckligt med skog i framtiden. Nästa vecka ska vi försöka ta oss ut i verkligheten lite grann och prata viltvård. Det ska bli spännande tycker jag. Så, mycket spännande. Ha det så bra så länge, Carl-Johan. Tack, hej. Hej.